Adil Titti, säsongspremiären närmar sig. Det var 2 dagar kvar nu till söndagens match. Årets första mot danska Aalborg. Hur mycket längtar du? Otroligt mycket. Jag tycker vi har haft väldigt bra träningar och allt det här just nu. Och tycker vi bygger någonting jättebra. Jag hoppas att många kommer till matchen såklart, så ska vi visa upp oss vad vi har jobbat på under den här korta tiden. Ja, hur är formen på dig? Formen känns bra faktiskt. Utvecklas varje träning. Är mitt bästa hela tiden. Och så är det långt räcker. Och vi laddar ju upp inför matchen imorgon, lördag, med Blåvitt uppstart. Där det är öppen träning och förhoppningsvis kommer det en del publik som får ta lite autografer och köra lite tävlingar, ta selfies och så. Vad säger du om det upplägget? Det är jättekul. Hoppas att jättemånga kommer imorgon. Hoppas veckorna kommer, för det är deras stöd som är viktigt för oss, och så hoppas vi flera kommer på söndag också. Och för egen del tidigare i veckan, kontraktsförlängning till 2022, grattis till det. Tack så mycket. Hur känns det? Ja, det är jättekul. Jag brinner för den här klubben, älskar den här klubben. Jag hoppas verkligen bara fortsätta utvecklas här och sen tillföra någonting. Tack så mycket. Tack.